Fan, säger jag bara. Fan. Det är ju... Och vad är det? Tre kan han åka ner för. Jag har på backen här. Ja. Det är godis, den där. Cashewnötter. Cashewnötter. Alltså. Tjena. Vad har vi mer? Loka. Jag trodde det var hans fortfarande som vi får. Ja, men där är de ju. Vänta, nu ska jag se om jag kan zooma in dem. Där borta. Jävla fan. Jag måste filma när du åker ner sen.